Hej, Patrik App här från Sportform Center. Idag tänkte jag visa att jobba med isometrisk träning utan någon form av utrustning. Ofta när man gör den här sortens träning, så framförallt den här övningen, pressar man höften liksom mot en skivstång som är ganska tungt lastad. Men för våra idrottslag som vi jobbar med har vi velat inkorporera den här sortens träning. Och de har inte så mycket utrustning och inte så mycket sådana möjligheter. Så vi jobbar fram lite olika metoder för att, eller olika sätt. Att ändå få till den här effekten. Vi tror inte att den är exakt lika bra som originalet, men vi gör det vi kan. Träningen är hämtad från, framförallt är det som en Alex Natera som har populariserat den, så vill du veta mer så det bara googla honom så kommer all information. Det här är Running Isometrics, vi tar tre stycken övningar. Vad, framställ lår och den här som jag ska visa nu, höft, glutes. De andra två övningarna finns länkade nere i kommentars. I beskrivningen. Där finns också lite information om hur du kan jobba med tid och så vidare. Men det här är alltså baserat på att vi har lagidrottare. Nu har jag ett lite stumt band här att visa med. Men för våra lagidrottare då använder vi typ handdukar. Det funkar alldeles utmärkt. Så det man vill här. Nu oftast i originalet att ligga på en låda också. Men vi har upptäckt att det är som svårt att få till. För då måste man ha, återigen, utrustning. Så det här funkar lika bra. Oftast har man någon form av trappsteg. Någon trappa man kan jobba med. Så här vill jag ligga i ett läge där jag kan komma upp. Ha lite lätt böjd där. Jag vill pressa här ner i backen. Så i princip det jag gör är att jag jobbar där. Så. Men jag har handduken då, eller i det här fallet det här bandet. Och så trycker jag mot min höft. Och då har vi upptäckt att om jag trycker neråt, där, då blir jag starkast i rörelsen. I princip kan jag bara låsa mina armar så. Så jag ligger här, kommer upp till med det benet, trycker den här ner och sen så försöker jag pressa min höft upp. Så. Andra benet ser ut så här. Där. Först tänkte jag att vi skulle ha en som stod där och en som stod där och jag pressar. Det tror jag också är ett väldigt bra alternativ. Men då måste jag köra tre set hela tiden och då tappar jag tid. Tanken är att vi ska få det här snabbt och effektivt. Så lite snett härifrån. Ligger här. Trycker hälen. Kommer upp 90 grader i det benet ungefär. Pressar ner. Och så på det viset så kan man köra i princip alla, alltså samtidigt. Så det funkar jättebra. Effekten blir god, inte lika bra som originalet, men helt okej. Okay. Är det så att du gillar det här, ge en tummen upp. Skriv ner i kommentarerna hur du kanske jobbar med den här sorts träning. Och ja, experimentera och ge oss feedback. Det gillar vi. Ha det så gott.